Årets första frukostmöte hos nätverket Österlen har traditionsenligt ägt rum här på Skärtorsdagen, och vi har lyssnat på Roger Eriksson från ESS. Roger, först och främst, vilka är dina egna intryck från morgonen? Vad trevligt. Det är alltid roligt att komma ut och träffa folk som är nyfikna på vad det är vi gör. Och sen framförallt tycker jag det är en rolig utmaning att försöka beskriva det vi gör på ett enkelt sätt, så att man hänger med i det hela. Jag tyckte du lyckades alldeles utmärkt med det. Kan du lite kortfattat så här förklara liksom för den oinvigde vad ESS egentligen är? ESS är för närvarande mest ett byggprojekt. Men det kommer att bli en forskningsanläggning där vi ska studera material med hjälp av neutroner. Neutroner, det är en liten oladdad partikel som finns inne i en atomkärna. Och den har den fantastiska egenskapen att den kan ta sig in i allting. Så får den nästan bli. Och när den väl är inne i materialet så reagerar den mot atomkärnan. Och så får den lite nya egenskaper, lite ny hastighet och liknande. Och det kan man då detektera, läsa av med hjälp av stora detektorer runt omkring materialet. Och varför gör man då det? Jo, det gör man för att man vill ha reda på vad det här materialet som man undersöker har för egenskaper. Och hur atomerna inne i materialet rör sig i förhållande till varandra. Och man då kan manipulera det så att materialet får nya egenskaper. Sen kan man då utsätta det för vilka tryck man kan ändra. Atmosfären gör det kallare, frysa ner det till minus 270 grader till exempel. Och ta reda på, förändras det här materialet på något sätt om man gör just detta? Och i så fall, varför? Vilka möjligheter öppnar då det här för Sverige, Europa, framtida forskning i allmänhet? Förutom den här lilla detaljen att det sätter Sverige på kartan, som det så verkligen brukar heta. För det här är en jättestor händelse egentligen inom forskarvärlden, därför att de får ett nytt verktyg. För det är det här är, det är ett mätverktyg. Och de får ett nytt verktyg där de kan göra mätningar som inte är möjligt att göra på dagens anläggningar. Så de stora möjligheterna det ger, det är ju framförallt att det kan ta fram dagens eller morgondagens material som då kan förändra livet. Jag vet inte om du kommer ihåg när den första iPhone presenterades. Till exempel. Det här med att man helt plötsligt fick en skärm som står av en massa lysande kristaller. De lysande kristallerna hade inte funnits utan den här tekniken. Det var ingen som överhuvudtaget visste att de existerade. Och när man upptäckte dem så visste man inte hur man skulle göra för att få dem till en sån enkel sak som en affär. Och det har man lärt sig med hjälp av neutron. Så vad det har i framtiden, det har vi ingen aning om, mer än att det kommer att förändra livet som vi lever idag. På samma sätt som en telefon kunde göra för knappt 10 år sedan. Det är inte bara ett jättestort projekt, det är också en jättestor investering, 1,8 miljarder euro. Men är det verkligen den största investeringen i Skandinavien? Någonsin, nej. Tycker bra är, han var ju som alltid annars först och lyckats få den danske kungen 1580 och satsa 1% av sin statsbudget på att bygga Stjärnborg för att han skulle få till bättre boskap. Men i modern tid så skulle man kunna säga att det är det största inom materialforskning i alla fall. Det finns andra väldigt stora dyra projekt. Vi vet fortfarande inte vart de leder i slutändan, men det är ett av de största. Jättespännande. Slutligen, 2026 ska väl allting vara klart? Ja. Håller tidsplanen? Peppa. Det gör det. Vi ligger faktiskt ganska pikt på tidsplanen just nu. Vi har byggt färdigt ungefär 20% av anläggningen. Det som kan ske, som vi inte riktigt vet någonting om, det är ju sådana små delar som vädret för den rent fysiska gestaltningen. Men det kan också, vi vet inte riktigt vad som händer i Europa under de kommande 10 åren. Men peppa, vi ska nu klara tidplanen. Tack så mycket, Roger Eriksson. Det var otroligt intressant att ta del av ditt framförande idag. Vi följer med spänning den fortsatta utvecklingen.